Idag är det nog dags för en video som vi väntat på väldigt, väldigt länge. För ett tag sedan, vad gjorde du för någonting, Doris? Eller vad gjorde jag för någonting? Du beställde hem saker. Ja, jag satte mig framför datan och helt enkelt surfade in på olika hemsidor och köpte hem de skummaste produkterna jag då kunde hitta. Mm. Och typ 2 veckor senare så har vi då allting här. Alltså jag är så sjukt taggad, för det är verkligen så här, det är random saker här. Vad har du köpt till mig? Ja, jag tänker vi ska ta och gå igenom det, men innan vi tar och går igenom det här så vill jag bara säga en sak. Yes. Och det här blir då i samarbete med Dreamhack, för ja, att i år, precis som väldigt många andra år, så kommer jag och Doran Dorito då att komma till Dreamhack Summer 2023. Precis, och vi kommer vara där 17, ska vi se nu då, så jag inte ljuger. 17 juni. 17 juni ska vi vara där, så att ni får jättegärna komma, eller vill ni, du vet, så här, dela med er av våran rabattkod, vi snart kommer att... Ja. Ja, alltså det är riktigt bra, även om du kanske inte gillar oss i Let's Face, men du kanske har en polare som ska till Dreamhack. Vi har fixat att ni kommer få 20% rabatt, ja, om ni då anger koden Let's Face. Precis. Och hela alla dagspass förutom premium. Ja. Alltså det här är verkligen sjukt bra, som sagt, känner du någon som ska på Dreamhack, passa på med koden. 20% är fan mycket alltså. Det är riktigt, ja, bra, det är... Och det är ju fortfarande ett tag kvar, så passa på med koden. Och vad kommer vi göra på Dreamhack då? Vi kommer vara där och hänga och kolla och sånt och sånt. Och så kommer vi ta och dela ut gratis sockervadd till alla följare. Ja. Och då blir då sockervadd i liksom alla möjliga konstiga smaker. Ja, precis. Men i alla fall, här har vi då laddat upp med ett paket. Jag kommer knappt ihåg vad som är här inne alltså. Nej, inte jag heller. Det har gått ett tag. Ska jag få packa upp den här gången och ge en sak i taget? Ah! Det är alltid Doris som brukar packa upp annars. Ah! Okej då, vi har första saken här, va? Gimme, gimme. Vad är det här med något? Vad är det här? Jag vet inte. Solglasögon, kanske? Och vänta, vad står det? Designer Collection. Ooh, Designer Collection! Sånt gillar ju jag. Ja. Men jag kommer inte ihåg. Nej men gud, vad är det här? Ja! Vad gjorde du? Yes! Nu köpte jag 2! Nej, du fick med 2. Jag trodde jag köpte en, men jag fick tydligen 2. Nej men gud, vad fula. Nu kan vi vara coola tillsammans, Doris! Vad ser vi dig? Hallå, vad ser jag dem? Ja, lite faktiskt! Hur gör du det? Lite så här Minecraft-aktigt. Och många kanske undrar nu, vad har hänt med din arm, Christian? Jag är nytatuerad, fixat till allting. Vi ska då tävla på tatueringsmässan i Norrköping. Så där har vi jag som inplastad. Mm. Men, jag vet inte, ska jag ha kvar de här? De var jättefula. Nej. Jag tycker de är jättefula. Tycker du? Ja. Nej, där agree to disagree. Jag tycker att jag är sjukt. Här har du snöre till också. Snö! Är det så här man kan ha liksom som en gammal gubbe, vet du? Okej, ska vi ta och kolla, funkar det? Kan jag gå så här på playan liksom, man går så här och så... Åh, vart är mina glasögon? Men de var ju här. Eller nej, man ska ha så här. Det är så här gamla jag har. De har snöret där framme typ. Och så ska du ha glasögonen här. Här nere. Ja! Och så alltså, ser man exakt ut som en lärare nu. Det enda som saknas är liksom dålig andedräkt och lukta kaffe. Sen är man lärare number one. Nej, det här var tråkigt! Okej, vi tar fram någonting till. Vad är det här för någonting, Doris? Oj, jäklar. Vad är det här? Jag har ingen aning. Det inte. Det får vi liksom öppna här och titta. Jo, vad kan det vara? Ja, på riktigt, jag kommer inte ihåg vad jag klickar hem. Det kan liksom vara allting mellan himmel och jord. Ja! Det var den här! När jag gick in på en annons så var det liksom antingen det här en visselpipa, men det stod att det skulle vara så exfolierande badhandskar typ. Ja. Ska vi testa den? Låter den högt? Den ser ut att vara så värsta high-tech ju. Mm. Är det bara... Och den är ju metall. Ja. Okej, testar vi. Ja. Den där är fett bra att ha alltså. Men vad ska man ha den? Hämta! Den lät alltså. Ja. Den här var bra. Den kostade inte jättemycket heller. Den var tråkig. Den var riktigt bra. Den blir min. Och så har vi något mer här. Något lite större känner jag till och med. Mm-hmm. Vad är det här för någonting, Doris? En projektor kanske? Ja. Ja, men kolla vad det ser ju ändå lite kul ut. Det är en projektor till mobilen. Oj då. Så att din lilla mobil ska bli stor som en skärm typ. Alltså det känns liksom väldigt, väldigt B. Om man frågar mig. Oj, vad plastig. Var den där? Ja. Men det är som ett stort förstoringsglas. Ska man typ lägga ner telefonen så ska den liksom typ speglas upp på den stora skärmen. Här ska du öppna någonting. Okej. Okay, och så ska du stoppa mobilen här i luckan då, eller? Nej, den här ska fällas ut. Det här, upp tror jag. Här, fixa. Okej, jag tror... Jag har ingen aning. Men det känns som den här ska liksom vara...
Typ så. Och ska man stoppa in mobilen här. Så man ser att det här är fett spännande liksom. Den ser ut så där. Och det man då ska ta och göra i teorin då. Det är att helt enkelt ta bort mobilskalet. Ska vi starta en video kanske? Vad vill vi se? Oh, ja, vi kollar på Let's Face. Jag har hört att de är riktigt bra på YouTube. Så, helskärm. Och ska den då stoppas in här. Så. Kolla! Jag ser! Wow! Wow! Och jäklar du! Alltså det funkar! Men kvaliteten vart ju sådär alltså. Nej men alltså det... Nej, alltså jag tycker ärligt talat att kvaliteten vart ändå helt okej. Det är svårt att visa i kameran. Bio! Men det vart cinematic movie transition! Bio! Bio! Ja men alltså den här, den var inte så jättedyr heller. Nej. Jag skulle säga ändå att den var värt pengarna, så den här kan vara värd att köpa. Nej. Inte? Du tycker inte det? Schmick, hej då, nästa! Okej, vi går vidare då. Här har du någonting mer, Doris, en stor kartong. Oh, vad är det här? Jag har ingen aning om vad det är för något. Made in China. Åh! Oh! Oh! Det är mina gamerglasögon! Mina! Mina. Wow. Vilken jäkla kartong! Oh, jäklar! Men vi behöver ju batteri. Jag har inga batterier till. Jag tror inte det. Jag tror inte. Nej, och det ska vara klockbatteri. Nej, sådana har vi inte. Nej. Vad tråkigt, alltså då kom det här på sidan. Så där ska de liksom se ut. Ja. Åh, vad tråkigt. Testa dem. Okej, nu ska vi ta och testa här då. Ska vi se. Wow, så ser du gamern. Jag känner genast. Jag bara... League of Legends! Battlefield! Tribe! GTA! Tibia! Ja! Alltså de var ganska sköna. De var väldigt sköna på huvudet alltså. Väldigt, väldigt sköna. Alltså... Och sen, nej, de var för klumpiga. Sen ska de ju lysa också. Jag känner mig som så här värsta gamern här på mig. Men lite tråkigt att man behövde batterier, alltså. Men vi kanske kan visa i nästa, vi köper det sen. Och så visar vi i nästa video. Tar vi nästa sak, Doris, vad är det här för någonting? Åh herregud. Åh herregud. Vad är det för något då? Det är pizzaglasögon! Jag har alltid velat ha pizzaglasögon. Okej, varsågod. Kolla, det står till och med pizza på. Alltså kolla. Och så står det pizza som man liksom inte ser att det... Okej, okay, ja, nu ser jag lite med era ögat här bara. Vad äckligt det ser ut. Gör det? Och det ser jättenäst ut. Ja, men nu pizzaglasögon, fett coola. Så här ska jag gå när jag åker till Thailand i sommar och så ska jag steka runt så här på stranden. Då känner inte jag det. Okej, vi går vidare. Vad är det här för någonting, Doris? Ja, det är min spindel. Ja, det är en ställning till telefonen som man då kan ställa upp. Men det ser inte ut, det såg ju ut som en spindel, det här ser inte ut som en spindel. Ja, men du ska ju böja den, Doris. Han är ju lite stelopererad just nu. Men hur ska den ens vara? Jag vet inte ens hur den ska vara. Alltså den ska ju typ liksom, om man tar och kollar här så ska den vara så här. Den ska liksom stå. Så ska man kunna ha mobilen på den, men den har ingen hållare. Nej. Så den liksom, den var fett konstig. Alltså det här är ett av de dåligare köpen jag gjort. Smäck! Jag tycker till och med pizzaglasögonen var bättre än det här. Ja, faktiskt. Ja, den där åker åt sidan. Vad har vi här då, Dora? Just det! Jag köpte en smartwatch för typ 29 spänn. Ja, just om vi skulle kolla om den. Ja, eller en klocka var vanlig digital klocka och en var smartwatch. Oh, den var fan fin. Var den där? Alltså, den här, kolla. Hur plastig är den? Jätte. Jätte plastig. Kolla! Men det funkar ju! Men gud vad B. Ja, men alltså grejen är, den är B, men den ser ju ut att vara dyr. Och så trycker man här. Men den ser ut som min. Kolla! Ja, Dora har ju då en riktig Apple Watch och det här är inte en riktig Apple Watch. Men den visar ju ut i den. Ja. Och för 29 kronor eller typ 23 eller vad den kostar skulle jag säga, men alltså det här var nice. Ja, faktiskt. Och den har samma sånt här som där på en... Alltså det är ju en Apple Watch. Nej men gud, det är bara plast alltså. Det finns inget metall på den. Alltså de har till och med liksom fejkat den här pulsmätaren. Det är liksom bara i locket. Den är inte ens riktig liksom. Den är B, men för 29 spänn, vad förväntar man sig? Ja, men det kan inte vara världens bästa kvalitetsgrej liksom. Nej. Inte för de pengarna. Nej. Vi går vidare. Just det. Den där, när jag kollade, var så här 3D-silikon sovögonmask. Den såg jättebra ut. Åh herregud, vad B. Men jag kunde inte se om den såg bra ut eller om den såg ut att vara en BH typ. Så den här ska man då ha när man då ska sova. Så när vi då åker till Thailand ska jag ha den här på flyget. Ja. Alltså den,
Den släpper inte igenom något ljus. Där skulle jag ändå säga att den var bra. Och så tror jag den kostar sig typ 20 spänn. Här vid näsan sitter den inte jättebra, men alltså jag har ju då näsa som en elefant med. Men vi går vidare. Vad har vi här? Det vet jag inte. Ingen aning. Det är sån här. Jag köpte... Vad ber den av? Jo, men jag köpte ju till ditt blingskåp som ljuspuckar. Nu har vi tagit och monterat batterier och nu ska vi se, den här kunde vara typ i massa olika färger. Och då ska man liksom... Nej! Vi har blivit blå! Nej, den bytte färg du tryckte och höll in. Eller hur gjorde du för att byta färg? Den lyser mer när du trycker, då blir den typ grönaktig, gulaktig eller? Mm. Men alltså vad jag såg på själva liksom annonsen på den så skulle det liksom kunna bli... Kolla, vart den blå? Ja! Jag tror du hade blivit lurare där, men den var ju inte jätteber, den lyste ganska dåligt måste jag säga. Ja, men den kanske är fin på kvällarna. Ja. Ja men det var väl helt okej, alltså det här är ju sånt typ man ska stoppa in i ett skåp liksom, så att när man inte ser någonting kan man tända den där bara. Ja. Men, we move on Doris, vad är det här för någonting? Just det! Åh, jävlar. Den symaskin häftapparat. Åh, vad be. Wow. Ska vi testa och sy? Ja, testa och sy våran fina... vad heter det? Så här ögon... sovmask. Jaha, men var stoppar man in? Stoppar vi in här och så ska du häfta ungefär som häftapparat. Okej. Okay. Då ska vi då sy och se om den helt enkelt funkar. Kommer aldrig mer behöva en... symaskin hela ditt liv. Att man får liksom föra ner själva tyget mellan varje... Nej. Vad fan funkar inte? Det sitter inte. Det här köper vi inte helt. Nej, alltså det var riktigt, riktigt onödigt. Men det var kul! Det hade kunnat funka riktigt bra. Vad har vi här då? En till sån här lampa. Ja. Jajamän. Jag köpte då 3 stycken om jag kommer ihåg det. Nu kommer vi till en spännande sak då. Här har vi då själva smartwatchen som då var lite dyrare. Okej. Okay. Den kostar lite mer mot vad den andra gjorde. Men den här skulle vara mer liksom, alltså, den skulle kunna läsa puls, den skulle kunna göra massa saker. Ja. Jag har svårt att tro på det här idag. Åh herregud. Åh herregud. Men det är bara en vanlig klocka den med. Ja, alltså jätte-B. Den har ju ingen, om man tar och kollar på undersidan, här skulle jag ha då pulsläsare och sådana saker. Man ser ju klart och tydligt att den inte har den. Ja, det är ingen Rolex. Nej, det är ingen Rolex Royce om man säger så. Nej, vad B den var. Alltså kolla, då måste man på värsta så här, effekten när man tar och sätter igång klockan. Kan du kolla? Alltså så. Men alltså knappen känns som den kommer trilla ur. Ja. Men, helt ärligt, den här dyrare smartwatchen var mer B än den där billiga för 29 spänn. Varför gör folk sådana här B-grejer? Jag vet, alltså, det är folk som mig som köper hem sådana här grejer. Ja. Det är det, men vi gör ju den här videon så att ni ska slippa bli blåsta på grejer. Utan vi, klickar hem ett åt er. Vad är det här för något? Klia på ryggen grej. Ja, som ser ut som en dödskalle. Wow. Wow. Häftigt. Det är teleskopiskt. Ja. Så ska man då kunna liksom dra ut den där och så kan man på ett smidigt sätt klia sig på ryggen. Ni vet om man är typ en gorilla som mig liksom. Jag når inte överallt på min rygg. Var det skön? Nej, inte värst. Alltså om man tar och kollar på själva handen här så lite B. Ja. Men, oh, det här var skönt. Åh, oh, det här var skönt. Ja, alltså det här kostade jättemycket. Jag skulle säga att den var helt klart värd pengarna. Ja. Inte det absolut bästa köpet jag gjort, men den funkar. Den gjorde, fyllde sin funktion. Mm. Vi går vidare. Här har vi papper. Här har vi någonting. Det var inte den tredje jag köpte. Okej, här kommer det någonting Doris. Vad är det här för något? Jag kommer inte ens ihåg. Ser du vad det är för något? Nej, det är ja, nej, det är dina... Jag köpte ju till dig till din klocka. I metall. Doran har ju, alltså ta och kolla här. Doran har en Apple Watch. Det här är liksom ett äkta, så här, riktigt armband. Men det här ska vara liksom något man kunde köpa till, men jag visste inte vilken storlek du hade. Det är ju för fan liksom. Så jag köpte 2 stycken. Så den ena är lite mindre och den ena är lite större, ser du det? Jaha. Så jag visste inte vilken som var till din klocka, så jag köpte 2. Men alltså du har ju äkta, så vi tar och jämför kvaliteten lite. Ja, men det är samma. Är det? Ja. Det känns bra. Ja. För du ville ju ha en svart när vi var i butiken och skulle köpa armbandet. Mm. Men det var slut. Så nu har du. Men hur gjorde man det här igen då? Det kan vi ta senare. Men hur känns det då om man jämför mot
Det jämför mot en äkta liksom, känns den bra? Alltså det här är mycket snyggare än den där. Ja, det tycker jag verkligen, 100%. Hoppas det inte är samma som nickar dig. Nej, varsågod. Tack! Trevlig överraskelse. Ja. Här har vi någonting nytt, Doris. Jag vet inte, alltså på riktigt, jag har ingen aning om vad det är för någonting. Tusen är det? Ja, din... Ja. Nej! Vad ber den var! Jävla vad snygg. Alltså, nej! Jag hade räknat med att den skulle vara alltså, så här. Ja, det är den som ska göra måne! Ja, och det såg så jäkla dåligt ut på videon. Jag kände att jag var bara tvungen att klicka hem den. Här jag ska trycka på knappen. Här har vi då en projektor som då ska spegla upp en måne på väggen. Ja. Den känns väldigt plastig, alltså mina förhoppningar här är inte bra. Men den lyser! Vänta. Den lyser, gör den. Så. Okej, så har du någon slags knapp. Oh, jäkla. Kolla! Det där var fett bra alltså! Nu är vi då i ett relativt mörkt rum. Ska vi lysa dörren? Ska vi se hur den funkar? Alltså, det där var ändå fett bra! Och desto närmare man kommer, desto... Alltså, den här kvaliteten var sjuk! Ja. Ärligt talat. Jag hade räknat med att den skulle vara super-B, men man ser ju... Alltså, det... Jag är positivt överraskad, ärligt talat. Den var fan ball alltså. Den var riktigt häftig. Det börjar tyvärr närma sig slutet, vad jag kan känna. Så har vi då bara en sista produkt kvar. Åh nej, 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 vad tråkigt. Det här var jättekul. Varsågod Doris, det här sparar det bästa till sist. Här har vi då, kära vänner, en filt som ser ut som en pizza! Yay! Oh. Fast när man kollar på bilden, den såg väldigt verklig ut. Så frågan är hur den är i verkligheten. Den är jävla cozy. Är det mysig? Oh, den känns ändå kvalitet lite, eller? Ja. Luktar den äckligt? Nej, luktar inget. Hur ser den ut då? Ser ut som en pizza? Alltså vad fett häftig ju! Ta och kolla kvalitetsmässigt så var den faktiskt väldigt bra. Den var cozy. Den var väldigt väldigt cozy, väldigt väldigt mjuk. Den var kostade sig typ 240 kronor. Mm. Den är nog relativt dyrt, men alltså den var jättemysig. Den ser verkligen ut som en pizza, jag är nöjd. Jag med. Ja ni kära vänner, det som ger den här videon. Glöm inte bort våran kod i samarbete med Dreamhack. Yes. Koden Let's Feast ger er 20%, alltså det är galet bra. Det är tokigt. Ja, så hoppas jag att vi ses där den 17 juni. Och tills dess får ni ha det så jättebra. Vill att vi ska klicka hem fler sjuka saker ifrån skumma internet. Tummar upp videon, så tar vi se vad det är. Toodaloo.